Det är träff på G. Och jag står och är funkis. Vilken snygg tröja. Ja, det går inte att missa i alla fall. Det är planen. Vi ska i alla fall köra årets och första träff och enda träff för oss i år. Och den gör vi med Morgan här i Osby. Så vi kommer ha en yta som just nu läggs upp med lite bilar som ställer ut. Och sen har vi ljudbilar, burnout-yta och ja, mycket mer matvagnar. För det var ett problem förra året. Då hade vi ju problem med att folk fick stå i 1,5 timmes matkö. Och det tänkte vi att det ska folk slippa denna gång. Även på ljudtävlingen kan man ju få prova bilar. Så jag tänker att den här filmen ska väl vi försöka summera tillsammans med Oskar hur det ser ut på en bilträff. Alla Triple M. Marre, Matte och Morgan. Ja. Och Malmlund. Ja. Så vi är egentligen quadro. Exakt. Quattro. Ja, det är ganska kul i alla fall. För vi har ju tänkt att det ska vara gratis att komma in. Och det ska vara gratis för både besökare och utställare. Så våran vision är ju att de som dyker upp här och även de företag som är med på priser och sånt i prisutdelningen, de är med för goodwill liksom. Vi vill få tillbaka de gamla goa träffarna. Så nu jävlar kör vi. Nu ska jag vinka bilar. Vår egna träff, andra året. Summer Meet. Jävlar vad folk där. Sjukt mycket bilar är det här. Vi har fyllt varenda millimeter vi hade tillgång till. Ja, för vi hade ju begränsat med yta. Så vi trodde att det här räcker långt. Ja. Det gjorde inte det. Men nu är klockan 12 och träffen har börjat. Det är mycket som klockan kommer in. Klockan är 10:01. Men det är 10:12 när vi filmar. Ja, klipp bort det. Klockan är 12. Nej, klockan är inte 10, det är 12. Ja. Och det är extremt mycket bilar. Det finns inte en millimeter över till någon annan. Och det är väldigt mix för bilar. Vi har precis allt kan jag tänka mig. Ja, det finns bilar för alla. Ja, och det som är lite kul denna gången är att vi kommer ha ljudbilstävling och vi kommer ha burnout-tävling. Det är nytt för år. Ja. Burnout-tävlingen ser jag fram emot. För jag tycker det kan bli bra, det kan bli kaos. Men vi har faktiskt brandkåren med oss här. Så ska det ändå till säkerheten. Det är kul att det händer någonting. Ofta på bilträffar så är det, du går och kollar på det och sen är du klar efter en timme. Men vi vill att det ska hända någonting. Men en sak som jag har kommit på redan nu som jag fejdas med. Vi behöver mer toaletter. Oj, vi har bara 2 toaletter. Ja, vi har 2 toaletter och vi har väl... Vad tror ni att det kan vara i folk här? Jag gissar mellan 3 000 och 5 000 kommer komma idag. Oh my god, Morgan och Matte. De säger att man ska ha en toalett per 15 personer. Så vi är 30 personer. Men vi får tänka på det. Men vad tror ni det är just nu då? Jag gissar på att... vi är nu 3 000 redan nu. 3 000? Jag gissar på det. Ja, jag gissar på det. Jag tror att runt 5, nästan 6 000 personer har varit här sen. Nej, det är väldigt slut. Och det som bra här är att folk stannar kvar. Ja. De har ju varit här länge förra gången och det kan vara likadant för folk vill se burnouten. Folk vill se mycket här. De träffar släkt och vänner och det är kul att vara här. Vi kan ju säga så här. Kos och Ola, de kommer ha att göra idag. De kommer ha att göra, för de ska sköta utställningen och bedöma. Ja, det kommer bli jättetufft. För så många fina bilar och så lite priser till de bilarna så blir det tufft idag. Ja. Men jag tror inte folk åker hem med sura miner för de ser vilket motstånd det är idag. Ja. Vi är ju här för att ha kul med. Få tillbaka de gamla träffarna igen. Det är trevligt. Ja. Så nu tycker jag vi kickar igång den här. Vi kickar igång den. Och ni ska hänga med på allt. Let's go! Vi ska kolla hur det går till med billjud. Vad heter du? Robin. Robin, vad är det vi ser här?
Det är min 2004 Passat, fulladdad med hjul, tävlar i FM. Wow! Och det är Europas 3:e högst spelande bil. Men gud, vi har inga öronpluppar. Jag har. Behöver vi det? Eller kan man hålla så? Du kan hålla så, du kan hålla så. Får vi plats båda två här? Absolut. Kan man sitta på varsin sida? Om en sätter sig där så sätter en sig där nere. Så Okej. klart på båda två. Då får vi backa här, får vi se hur det kan se ut med billjud. Det är ganska kul faktiskt, för det är en ny värld det här. Ja. Så jag och Johanna, vi ska vara testpersoner. Okej? Var ska vi sitta? En sätter sig ner. Du har en färra position och så sätter du den här på kanten. Oh my god, jag är nervös! Jag är så nervös! Behöver jag hålla för öronen? Jag bara... Alltså det blåser lite på redan. En riktig jävla burn. Ja, nu är det massan som ska vara. Där är bilar på tur. Get down in the car, one time give it all, bust it open hard, let me see you drop. Get down in the car, one time give it all, bust it open hard, let me see you drop. I fucked up this hustle, yeah we hustle, but the oh my. I fucked up this hustle, yeah we hustle, but then what the ride or die. Let me see you try. I fucked up this hustle, baby hustle, then what the I fucked up this hustle, baby hustle, then what the Get down in the car, one time give it all, bust it open hard. Jävlar vad det börjar gummi här. Men inte så, du vet, alltså det har bara varit en som har smält däck. Men det var en liten brand. Va? Den missar jag. Ja, brandkåren höll på här men det var false alarm. Jo, det brann lite om däcken på en bil. Men det är bra att de tar det på allvar, så det är ganska skönt ändå att vi har brandkåren här. Men det är kul också, för vi hade ju ingen aning om hur många som skulle komma och köra. Nu kommer nästa. De säger att det är en jäkla kö. Kolla lyserna på denna, det är bara så. Ja, de fick vi förra. Ja, det var lite kul. Men det är roligt alltså. Jag tror att många uppskattar att det händer något på en bilträff också. Inte bara bilutställning. Min största fråga är varför inte ni börjar? Ja, men jag är en funkis. Hur ska jag hinna? Nästa år kan jag. Let me see
jag känner mig väldigt svart i ansiktet faktiskt. Jättehäftigt, populärt, mycket rök. Jag tror att folket gillar det jättemycket. Och väldigt många som körde, skitkul. Ja, detta var succé. Vad säger ni som har tittat? Jag har bara stått i röken. Ja, lärdom från förra året är att vi behövde mer matvagnar. Vi tyckte att vi kryddade. Vi har 3 matvagnar och en munkvagn. Fortfarande kör 1 timme. Toaletter behöver vi till nästa gång också. Men nu ska vi inte snacka om vad vi behöver förbättra till nästa år. Utan jag tänker att nytt för i år är att vi har hela den här ytan också. Jag vet inte, du har lite drönarklipp på det med. Så vi har försökt lasta av vägen upp och flyttat bilarna hit. Den här ytan var full vid klockan typ 11 redan. Så det är kul. Vad fan mer ska vi säga? Kos och Ola Katamso är ju bedömare då. Förra året var jag och Moje och en till det. Och det tar sjukt lång tid. Vi hann inte göra någonting annat än att gå runt och kolla på bilarna då. Så detta året har vi lämnat över det till dem. De är duktiga, de är ju vana bilbyggare båda två. Och de säger att det har varit sjukt svårt att bedöma. Det är ju extremt mycket bil som sagt. Och vi tycker att vi har tagit i, jag tror det var 29 priser eller någonting. Men på över 400 bil så blir det ju ganska hårt ändå. Det vi ska göra nu är att Maritza, jag och Moje har ju varsitt eget pris. Så vi ska ju välja varsin favoritbil helt enkelt. Och sen så kommer besökarna rösta fram sin Best in Show, eller People Choice och Best Burnout. Allt annat är redan Katamso och Kos bestämt. Så jag tänker att vi kan väl gå och kolla på lite bilar och se om jag hittar min favorit eller någonting. En rolig sak är ju att Jimmy som har hjälpt till med Marres E30 har kommit ner här. Vi har snackat om honom många gånger, men detta är ju hans bil. En E30 Touring M20, tror jag det är, en luftfjädring, lackat själv. Han är ju lackerare för typ truckar eller så. Han lackat den här helt själv. Lite ovanligt stuk med typ grillen och det här, men det passar på den här bilen tycker jag. Så det är kul att de kom ner. Nya M5-an. Jag vet inte, jag har jävligt svårt för den fram. Jag tycker det ser ut typ som en, ja men som du sa, X5. Men det är väl också så, det kommer väl växa. Det var väl likadant G82 när den kom, så var också så här världens jävla grill. Så den växer väl ju mer man ser dem. Men den ser väldigt... alltså jag tycker den påminner extremt mycket om RS6 när man kollar på baklinjerna här så snett bakifrån. Vad fan är det där? Men det är väl... jag vet inte vad som är gjort på den, men fälgarna har ju bytt i alla fall. Det ser ut som att Select Cars har varit inblandade i dem. Det är kul att se sådana här, även om det är en typ ny fabriksbil så är det ingen bil, det är ingen dussinbil liksom. Man ser ju inte den varje dag. Och där åker en till. Vad fan är det? Är det med en M5? Ja, det var mycket snyggare sedan. Den var jättemycket snyggare sedan var den. Det var lite king, inte sett någon av dem så glider båda in. Ja. Hallå? Nej. Vad hände här? Eller vad hände? Brann lite? Putsar och byter fälgen. Lite? Brann det mycket? Nej, så får man inte vara lite. Det var någon som sa vi står och kan inte gå in och varna igen ju. Och så kommer någon och skriker det brinner. Blir du nervös då? Skojar du eller? Han har precis snackat med när han gjort nu. Ja, fan. Nu är färdig natt, då får man bara så. Mina. Har du lackat den inför träffen nu alltså? Men ska ju sälja först. Jaha, fan. Då säger du inte att den har roligt, hoppas jag. Nej då. Vad fan, ta med Sveriges sämsta. Det är för mycket lossna. Men det är, ja. Den överlevde i alla fall. Ja. Här är ett däck. Har ni kapat upp det här? Ja, det var... Nej, det hände så det blev så. Ja, det blev. Det var sista rundan. Den är tyvärr gott att ha här. Det är bra. 185 bredd. Det är gött. Det körde till de tog slut. Det är huvudsaken. Vad fan är det här? Är det en 740 med V70-font med en D24? Det var lite ovanligt ändå. Eller? Ja. Är det 740 eller?
Jag kan inte det heller. Kolla baklampan. Nej, inte bak. Är det 940 eller 745? Jag har ingen aning. Det finns ingen regelplås. Det är en 740, va? Ja. Fan, där har vi en rutinerad. 99%. 740. 745 har det nog varit en gång. Och sen V70 fram, eller om det är 960. Jag är inte så jävla insatt i Volvo. Men du hade ju en... Jag hade en S70, men det är ju V70 / S70 stålkastare och fronten. 945. Va? 945 G. Det är pappret där, det är då. Nej, men jag kan inte så jävla mycket om BMW, men jag antar att det är väl någon... Du kan svara på det, antar jag. Vad är det vi har framför oss här? 392 2011. Alltså barnpreppad från fabrik, eller? Det är jag som har gjort den. Den är helt original, om man säger från början. Så det är jag som har gjort allting, om man säger. Den är reggad med bud, tvåsitt nu, och sen är det ju liksom... Ja, jag vill ha barnbilstuket på den, som du säger då. Kör du banan med den? Ja. Vi har 3 växlar, så fick han smaka på 25 varv på Mantorp. Okej. Och då kör jag som man är, med detta alltså utsätt. Kör du den dit också? Ja. Det är kaxigt där då? Ja, det är en lite skön känsla. Och alldeles när man liksom har gjort de här 25 varv, är det bara åker hem. Den är hel. En skön känsla. Men det är alltså en M3 från fabrik, är det. Ja. Men sen har du kittat på en med andra bromsar och... Finns de... Kan du köpa dem så här, alltså nya? Nej, det kan jag göra. Den som är det är den GTS:en då. Ja. Men det är ju 1,7 miljoners varianten då. 4,4 liters. Okej, så den är lite strokad då alltså? Ja, den andra? Ja, precis. Ja. Så den är ju gjord för banor extremt då. Men det är ju andra pengar, man säger. Ja. Man får bygga sin egen. Ja, den är jävligt fräsch faktiskt. Vad kul att se. Där ja. Gjort mina egna kolfiberdetaljer. Sånt här då för första enstegslistorna där har jag gjort själv och sånt kolfiber för första gången. Så jag försöker utveckla mig själv hela tiden och göra nya grejer. Så. Ja, okej, så det är inte köpes utan det är... Nej, jag har gjort själv. De här fenorna där har jag gjort själv. Plastarna, det som är blanksvart runt om. Splittarna har jag gjort själv. Okej. Plast. De här fenorna. Moddat bakspoilern och bara för efterlikna framskärmarna. Det är de är från Flossmann i Tyskland, de framskärmarna. Ja, okej. Ja. Så allting liksom, för mig är viktigt helheten. Allting ska lira. Ja. Ett invändigt motorutrum, utvändigt. Allting ska gå i ett. Det ska vara men det ser man. Det ser man verkligen. Ja. Det lyckas. Det är det som är så kul när man... Om man bara går förbi så tänker man... Jag tänkte att det här är väl en barnbilkittad, men att den är standard när du köpte den är standard M3 då. Sen att du har plockat på allting, då blir det är kul. Det är riktigt snyggt bygge. Ja, tack så mycket. Jag vill ha ett mini-Elmia här framme. Så bilar som antingen har varit där eller mycket väl skulle kunna stå på Elmia. De vill jag ha här framme vid mitt bygge då. För min del i mitt företag så är det Elmia-bilar, framförallt i Måla. Och då vill jag att det ska visa upp att det vi gör. För då blir det reklam på mig, plus att vi har schyssta bilar här framme. Men sen har vi valt att Stansfolket har vi valt i sitt område. Så de får köra som de brukar göra. Lite hull om buller. Vi har valt ut en performance-sträcka med bilar som var vassa från fabriken. Lite sådana exklusiva bilar. Sen har vi veteranare. Vi har EPA-traktorer. Sen har vi en gott och blandat där nere. De bilar som kanske inte är Elmia men som ändå är värda att titta på. De har satt en stor parkering, men
Det har blivit så mycket bilar här så vi har fått ställa även de bilarna. Så det skulle kunna stå på Elmia har stått även bland de. Så det har vi har mixat det här kan vi säga. Men då är det dags för oss att gå runt och kolla för vi har bara 40 minuter på oss att bestämma våra bilar. Där uppe. Så nu går vi ett varv. Ja. Det är lite fräckt faktiskt med lite motorswap och sånt. Det är väl lite sånt jag tycker om att titta på. Men det finns så mycket mer. Morgan har redan sprungit iväg. Det är bra för han tar lite tid på sig och kanske råkar hamna i pratfälla och sånt. Men det tuffa kommer ju bli att man måste ju välja någon. Så man får bara gå på känsla lite, tänker jag. Typ att den här bilen är något lite extra. Här kommer vi till ljudbilarna igen. De ska ju också ha priser i högst decibel. Så det betyder att du ska spela så högt du kan. Som EPA, Vego, Scuf. Jag vet inte riktigt exakt vad det innebär. Men det vet ju de själva. Vi har jurygrabbarna här som har haft ett jättetufft jobb idag. Har ni något att berätta om dagen? Ja, det har varit tufft men vi har varit överens. Ja, vi har inte slått ihjäl varandra. Vi tänker nog väldigt lika också. Ja, det gör vi. Och det är nog viktigt att i en jury att man tänker lika faktiskt. Eller hyfsat i alla fall. Ja, men i alla fall att man tittar på ungefär samma saker och är överens. Det har vi varit. Och det har varit väldigt mycket bilar här då. Och vi har nog pratat med över 100 personer i alla fall. Det har vi gjort. Det har vi lätt gjort. Ja. Däremot har det varit lite dåligt att sätta lappar på just alla bilar. För det har kommit in bilar hela tiden. Vi hade inte hunnit bedöma om vi skulle sätta lappar på alla heller. Nej. Men vi har kollat igenom alla bilar. Ja. Det har vi faktiskt gjort. Så vi får hoppas att de är kvar nu när det körs? Ja, får vi verkligen hoppas. Det har varit kul. Ja, det är nog det jobbigaste uppdraget jag fått som domare. Jag måste säga att vi är jättestolta över att ni är här. För både Ola och Lukas har ju byggt bilar och gjort i många år. Så vi känner oss ganska trygga. Minst 3 år jag har byggt. Minst. Minst? Det är så många. Minst. Vad är det egentligen? 28. Jag tänkte säga en nolla på det. Ja, det är det nästan. Ja, det är roligt för då känner vi oss trygga också. Ja. Då vet vi att det ligger bra i era händer. Ja. Får vi köra igång? Ja, spännande. Får se om vi blir mordhotade här sen. Ja, det är så. Vi har ju ingen mick heller, det löser ju inte Morgan. Nej, det får vi säga till nästa. En mick måste man megafon eller vad som helst. Ja, det har vi ju inte. Det är dåligt om Morgan. Det var det. Så nu ska jag leta upp priserna till ljudbyggarna med. Ja, vi vill bara säga tack till alla som har kommit idag. Det har varit jättekul med så många som har besökt och alla utställare. Men jag vill också ge er alla en stor applåd och våra funktionärer för att ni har kommit idag. Okay, you get it. I don't just do this to say that I did it. This was a gift and I'm filled with the spirit. I do not care about facades. Take my problems, I give them to God. I stayed down, never switched up. I just switched lanes and this picked up. They were shooting all these shots at me and I thank God that they missed us. I'm still the same, I ain't changed. Ain't nothing changed, we the same ones. Breaking all these wins with the same ones. Och det går till en bil som inte är byggd detta året och inte förra året heller och inte för 10 år sedan heller. För den var byggd kanske 2011 eller 2012 men den står sig fortfarande väldigt bra. Och det är fortfarande en fantastisk showbil. Så det går till Nissan 200 som står här borta. Har ni inte missat den så kom på kvällen för då lyser allting här inne. Ja, Alle? Fan. Men du ska inte åka hem med det? Jag har ännu mer saker här. Så jag får nästan lämna det här för dig. Kalla på någon som kan... Du får köpa. Vill ni skicka den hemma? Ja, tack som fan. Får du bära själv? Ja, tur att jag har biltelefon. Ja, precis. Stort grattis. Tack som fan. Jag tänkte säga att Morgan har haft otur hela sommaren att det har regnat. Vart den har varit, men vi klarade oss denna gång. Ja, att vi kom ner. Men nu är det över och nu börjar det molna på. Så nu kommer mitt väder. Men vi har haft jättekul. Det är fantastiskt bra. Det har levererats. Ja, vi har haft... herregud. Ja, vi har så mycket bevis hur bra denna dagen har varit. Ja. Ja, det var så, jag kan inte säga att jag hoppas att folk kommer med feedback. Men det vi vet i alla fall det är ju toaletter, en mikrofon till prisutdelningen. Ja, jag hade på gång men jag hann inte i sista där. Likadant vi kanske ska utveckla bönplattan med att ha en speaker som du kan snacka lite innan du åker in. Ja, för det saknar jag. För det hade varit kul att få igång publiken lite grann. Ja, typ så jag skulle vilja ha någon och man kan intervjua dem så det vill jag ha till nästa år. Så lite PR-assistent som man kan prata ut till besökarna och sånt. Ja. Så alla hör också. Det är bra nu händer någonting. Nu får ni utrymme och sånt. Så det finns att tänka på, men... det finns utvecklingspotential, men vi hoppas att alla som varit här, om ni kollar videon, att ni tyckte att det återspeglades ganska bra. Och för er som inte kom,
Vad gjorde ni? Vad har ni varit liksom? Ja, nästa år får ni inte missa, för det kommer nu har vi mer planer. Ja, men nu har man ju sett hur mycket det kan utvecklas. Vi kanske till och med har en sladdyta. Vi får se. Ja. Vem vet? För nu när det blir så här succé så vet man om att nu kommer folket. Nu vågar vi satsa lite mer. Vi vågar inte ta mer än 3 matvagnar. För kommer det inte folk då blir det ju fiasko för oss. Man är alltid nervös att kommer de sälja någonting. Ja. Men det har de gjort. Och vi ska inte glömma att tacka alla våra sponsorer till priserna. Ja. Självklart, vi kan inte göra det utan sponsorer. För vi vill ha ett mäktigt prisbord och det har vi haft tack vare era sponsorer. Ja. Och tack alla funktionärer som har hjälpt oss. Gud. Gynna gärna våra sponsorer som är här nedan. Ja, handla av dem. Det här visar ju på att de bryr sig om bilkultur och bilträffar. Detta är företag som ger tillbaka också. Ja. Så det är vi tacksamma. Vi gör vad vi kan, de gör vad de kan för oss och då går det bra. Precis. Så tumme upp klippet och så syns vi nästa år. Ja. Mycket bra. Just med oss. Only getting started when it's midnight, keeping it tight if a nigga wanna go to war. It can get dark but we stay bright, coming like a knight, it's on sight, ever touch my sleeve. Niggas around there wanna disagree when it's clear that I'm speaking facts. Man like me, you know I'm proactive, never gonna stop till I see the